Carina Bergs förberedelser inför Barncancergalan. Carina Berg går in på sitt 10:e år som programledare för Barncancergalan, det svenska humorpriset. För nöjeslivet berättar hon nu hur hon förbereder sig inför den stora kvällen. Det är ju överraskningarna man är rädd för. Att man ska bli överrumplad av sina känslor, säger hon. Under måndagen är det dags för den årliga Barncancergalan att gå av stapeln i TV3 och på Viaplay. Carina Berg är mycket glad över att återigen få ta sig an detta uppdrag. Resten av året får jag, till min stora lycka, betalt för att göra trams. Att få spränga in något så viktigt och meningsfullt mitt i det gör mig tacksam. Jag är jätteglad över att jag får ha balans i min tillvaro, att jag får vara med på ett litet hörn och försöka hjälpa till med den här viktiga frågan, säger hon till Nöjeslivet inför galan. Det är 10:e gången som programledaren står på scenen för att leda Barncancergalan, det svenska humorpriset. I år är hon till och med nominerad själv, tillsammans med vännen och kollegan Carolina Gynning, i kategorin Årets humorpodd. Det är så viktigt och meningsfullt. När Nöjeslivet träffar henne för en pratstund beskriver hon hur glad hon är över att människor tittar på galan och hur viktigt det känns. Vanligtvis är det förstås jätteroligt i tv-projekt om många tittar, eftersom man ofta är stolt över det man gjort. Men här är det livsviktigt. Ju fler som tittar, desto fler blir barnsupporter, mer pengar går till forskning, och fler liv kan vi rädda. Det är så viktigt och meningsfullt. Det blir relevant på ett helt annat sätt. Även om kvällen ofta bjuder på skratt och humor tas också svåra, tunga och känsloladdade historier upp från familjer där barn drabbats av cancer. Detta innebär att Carina Berg förbereder sig extra noga inför kvällen, eftersom hon vill undvika överraskningar när hon står på scenen. Hon berättar för Nöjeslivet om galan 2020, då hon och komikern David Sundin ledde galan tillsammans. Ett av inslagen blev inte klart i tid för att de skulle hinna se igenom det. I slutet av galan är det ofta en jättefin, lugn låt med bilder på barn som vi fått från Barncancerfonden. Då står det också status på barnen, som under behandling eller friskförklarad sedan 2019. Det här året, ja det visste vi inte eftersom inslaget blev klart så sent, står vi där och efter någon minut inser vi, alla har dött. Alla barn vi nu visar har gått bort. Jag och David tittade bara på varandra och insåg det samtidigt. Efter det blev det svårt att vara professionell, berättar hon för Nöjeslivet. Carina Berg om förberedelserna inför Barncancergalan. För att detta inte ska hända igen ser hon alltid till att ha koll på vad som ska visas innan hon ställer sig på scenen. Hon tittar på allt i förhand för att undvika stora känslosamma reaktioner under själva kvällen. Jag förbereder mig genom att titta på inslagen om och om igen, så att jag inte blir känslomässigt överraskad när jag står på galan. Blir jag det tror jag inte att jag kan få alla att hänga med. Jag vill inte att ni som tittar plötsligt ska se en programledare som står och gråter och har brutit ihop. Det är ju inte mitt jobb, säger hon och fortsätter. Jag har inget emot att visa känslor. Det är ingen fara att jag blir berörd, men jag måste bara kunna ta det vidare, så jag förbereder mig mycket. Inför kvällen vill hon uppmana så många som möjligt att titta och avslöja att ett succémoment från förra året kommer tillbaka i år. Vi försöker verkligen att värna om det som är det fina med galan och grunden för den.
Priset är ju såklart, vid sidan av den livsviktiga insamlingen, också jättehedrande för de nominerade. Det är en riktigt fin stämning där inne, där alla vill vinna. Jag tycker det blir något väldigt högtidligt och fint. Att jobba med den balansen gör vi hela tiden. Förra året hade vi ett succémoment som var nytt, nämligen att barnen skapar hela finalnumret. Det kan jag avslöja att en succé återupprepas även i år.